God morgon, läsare. Jag mässar på mig, ni undrar säkert varför. Bara för att påpeka att vi har minus 16 grader ute. Ska se om jag kan visa er. Kanske inte kan visa er kylan direkt, men... termometern på min iPhone. Ja, i den står det i alla fall att det är minus 14. Fast på datorn står det minus 16. Hur som helst, det är svinkallt. Jag är uppe sedan klockan 4. Jag lyckades somna om 12:30 ungefär efter att jag vaknade. Och en lång dag väntar, fast det är en halvdag idag. För de flesta tror jag. Jag möter röd dag imorgon. Mitt naturligt lockiga hår. Glasögon. Linserna ville inte åka in i ögat idag. De kom in och de sög fast sig som surkoppar. Och det blir ofta så när man har trötta ögon. För oftast trötta ögon innebär torra ögon. Då innebär det att linser inte funkar. Men det är en annan historia. Jag ska röra mig till jobbet runt halvtiden, så kör jag fram runt 6. Och så jobbar jag till 2:30. Så det blir en lång dag för Lisa. Men när jag kommer hem, då ska jag faktiskt inte göra ett piss. Jag ska vila, jag ska nog somna och sova och dagen, vad som inte ska göra det. Och imorgon ska vi få fika gäster över. Så då blir det gå upp på morgonen och städa och baka och fixa och dona. Tvätta kläder, vi har massa högar nu igen. Ja, ni vet, det roliga man gör när man är ledig. Saker man inte hinner göra när man inte är ledig. Jag känner mig slut. Tycker ni mig massa söt? Älskar mig massa. Jag har aldrig varit en möss människa. Jag har alltid tyckt att mössor är så fult. I alla fall på mig har jag tyckt att det sitter så otroligt fult. Jag har säkert testat på miljontals mössor. Jag har säkert ägt 5-6 mössor som jag aldrig har använt. Som jag bara har köpt. Jag tycker att de ser söta ut. Men de sitter förfärligt på mig. Men efter tror jag var en 40 minuter inne på Åhléns. Så hittade jag denna sötnosen. Jättesöt färg, eller hur? Jo, det är ganska mycket den färgen som syns i videokameran som den egentligen är. Jag känner mig som en liten ryss/fransiska. Min sambo tycker jag ser jättesöt ut i den. Och tycker jag mig. Nu babblar jag på. För jag är så trött. Men det kanske hör. Minus 16 grader. Jag ser inte fram emot att gå ut. Det kan jag lova. Så det blir att sätta på sig handskar. Och invänta kylan. Kanske till och med snör ute. Jag vet inte om ni ser att det faller snöflingor. Ja, vi tar bort snöflingorna. Det finns massa grejer. Och det är massa Alisor. Alisa gånger 4. Svart och vit Alisa. En tecknad Alisa. En jag vet inte fan Alisa. En väldigt suddig Alisa. En ännu suddig Alisa. Gud vad hemskt, man ser ingenting. Ja, ni ser att jag är trött så jag lämnar er nu. Ha en jättetrevlig dag så hörs vi i den här vloggen. Hejdå.